Hej! Team Astro är tillbaka med en ny visning av mitt textpack. Denna gång är det 2.1-versionen av mitt textpack och jag kände att jag måste visa lite mer och hur jag har ändrat det. Mitt trä. Jag har ändrat det helt och hållet nu. Jag ritar det själv. Jag har bara kopierat färger från originalträt. Det här blev... Ja, det blev lite snyggt i alla fall. Gräset lite större. Bedrocken har jag faktiskt snott från ett annat textpack. Den här är också lite omgjord så den ska passa bättre ihop med det vanliga trät. Den är också samma sak omgjord så den ska passa bättre med det vanliga trät. För er som tror att jag har härmat den här från Valpskott så har ni helt fel. För jag ritade det här med den här gula färgen tyckte passade lite så jag testade vitt istället. Det blev bra. Sen såg jag att Valpskott hade... Att Valpskott hade exakt samma ungefär. Lite exakt, men väldigt likt. Så det gjorde mig inte glad. Förresten, varför har fram de här? De är inte ändrade på något sätt. Jo, förresten, de var ändrade. De hade sina gråa kanter. Ja. Den sopplingen har jag också snott från textpack. De här har jag... Man kan säga att jag har snott dem från textpack. Förminskat dem till vanlig storlek. För de var i HD. Och sen har jag ritat dit lite bättre så de ska se bra ut. Det här är en ender chest som ser mer bra ut nu. Järndörrar. Väldigt snygg är med. Lite små saker. En shotgun. Den är också snott från samma textpack som Sten. Det bör dock med. Och pilarna ser då ut som shotgunskott. Mina träsvärd är inte längre blod. Mina trävapen är inte längre blodiga. De är lite, ja, de är normala och lite bättre, säger vi. Och nu undrar du säkert, varför har jag rustning som ser ut som mig? Jo, för att det är precis vad den är. Den får det att se ut som mig. Så jag kommer antagligen köra med det här. Nu ser ut som mig, fast med stort jävla huvud. Bygger! Sen har vi en järnrustning, eller kedjerustning. Den är ganska cool med mig. Jag har en krona, en galeonsgrej, några knäskydd och ingenting på skorna. Hon ser ut som ingenting. Skitsamma. Ja, så har jag den med mig kniv, den ser ut som en sånt ämne, den har vitt streck. De kommer jag till senare. Vi gör det till dag igen. Vänta, jag ska bara byta värld, kommer strax tillbaks. Så, här är jag igen. Ja, vad kan det här vara för något? Förresten, den här har ju också grått på kanterna. Ja, där har vi ett hus byggt. Kommentera på det här huset, snälla. Det är inget speciellt här, va? Eller? Här har vi min Master Soda. Här har ni helt och hållet fritt fram att kommentera. Men för att ni ska ha något att kommentera på så tänker jag säga det här. Ja, jag har härmat lite GQ. Ja, jag har helt och hållet härmat deras flaskor fast gjort om dem. Jag har färgat om dem lite och har sagt dit ett M. Så ger jag till härmat helt och hållet. Och ja, jag har antagligen gjort lite mer. Men det var en så bra idé. Ni får kommentera om det här, men inte om det här nu så. Det var väl på sätt och vis allt. Ja, det ändras mycket mer. Det här huset, som sagt, får ni inte kommentera på. Trots att ni antagligen ser vi har härmat. Fast den första som skriver något i kommentarerna som ser vad jag har härmat här. Alltså det där är mitt märke till den här staden. Finns på murarna, utsidan. Ni kan få se en snabbis. Sådär. Ja. Den som ser mig där jag hemma att får 10 points. Min wheat är förresten också ändrad, så den är lite mer gulare. Det ser bättre ut.
lite träd här, en liten hoppsak där. Just det, alla paintings måste jag förstås visa. Här är en av dem, min stads flagga i en hängfold. En dataskärm. Här är min matsoda då. Ett litet hus. Fint. Det är normal huset igen. Det var Masters gammal. Den var... Den är faktiskt bara den där statyn som av mig är. Av mig. Jag är lite mindre format. Ska vi se om jag hittar några fler bilder. Ja, en stor bild av en village. Som jag hoppas alla kan se. Att det här. Se om jag kan hitta de andra. Ja, just det. Den bästa av alla. Det där är jag med den ful bild av mig. Jag borde inte visa. Vänta, någon ringer på Skype. Kommer strax. Så, då var det samtalet bortkopplat. Ni måste göra det snabbt nu för den här kommer snart. Oh. Ja. Kan jag få den andra stora bilden? Den är ganska snygg. Jag måste ha med den. Inte den, inte den. Den andra väldigt stora. TVn har ni redan sett. Det var Herobrine. Jag återkommer när jag hittat den. Här har vi den. Det är samma staty. Visst är den cool? Och jag glömde faktiskt nämna något. Jag har den där sitt tillblock. Det här är insidan av svamparna. De har jag tagit bort de konstiga, finnaktiga sakerna från, så nu ska de se mer hudaktigt, och det är vad jag vill. Annars har jag inte gjort så mycket mer i den här staden. Och den där bilden tar jag hand om senare, ja. Ja, det var nog faktiskt allt. Så detta blev en texture pack uppdateringsvideo. Plus lite nytt vi har gjort i den här lilla byn, staden, saksamma. Nej förresten, jag är inte klar. Det blev det jag nyss sa, och så blir det lite till. Och det här diamantblocket är klart. Jag ska bara flyga bort hit. Lalalala. Stora träd. Här har vi en liten ny stad typ jag har börjat på. Och det här huset är det första som kom till. Det ska vara lite av en hälsning till Enbot 7, kan vi säga. Jag försökte bygga det så gott som möjligt i Enbot 7. Och Enbot 7 gillar man sån här. Om man hade bord, som om man hade med sin bord och vet fan, men skitsamma. Det här är visst en dataskärm. Jag ska bara sätta lite bättre. En bättre. Så. Ja. Så mycket som Enbot 7 som möjligt. Jag kommer till det huset senare. Ja, min TV. Vi går ut på altan en gång. Det är bara en liten altan. Och här går man upp till övervåningen. Whippy. Eller övervåning, övervåning, taket. Men fin liten fontän. Och en sittplats. Ja, fint hus. Här var då vägar. Först kom den här vägen och gick så här. Upp där och hit och sånt. Det där, här. Delade sig till den här lilla fontänen där. Det här huset. Det här, den som ser vem jag härmat det här ifrån. Får också lite typ någonting. Antar jag. Oh shit. Ja. Vi går vidare. Det här huset. Det som ser vi här med att det här huset får också poäng. Det här huset blev inte alls lyckat. Det är asfult. Inifrån är det inte ens inrätt. Jo, det har
tre workbench. Och en sån här som är ganska snygg. Det är allt. Sen är skiten asful. Och en snygg liten väg. Det är lite besatta vi har såna här konstiga medeltidshus. Ja, vi kanske ska kolla utsidan först. Det här huset får också någon poäng för om man säger vem som jag har hemma härifrån. Det är ett väldigt fint hus. Och jag kollar inte på en så här bygger du video, utan jag bara kollar på lite snarare bild. Här är vi varför jag gjorde så med kistan. Tänk att sitta bredvid andra kistor. Och det ser så bättre ut. Snyggt trappa. Här använder jag mycket svart, mörkt trä. Här är mina nya sängar förresten. Och nej, de här är inte hemma där från ITGQ. Det är faktiskt... Alltså, den här är mycket mörkare. Det ser ut som en ITGQ sån här. Det kanske till och med är en ITGQ, men då har jag ändå färgat om den så den har mörkare grönt. Så du kan inte säga något annat. Vem fan som nu tittar på videon. Taket snyggt, ja. Och nu ska jag visa något. Så himla fail. Alltså jag var bara tvungen att göra det. För jag som bor i Sverige. Kanske i Skåne. Glimmingehus. Jag vet det hur fult som helst. Det är en borg. Som jag och min familj besökte. Som ser ut på sätt och vis så här. Det där var asful. Fulare här i verkligheten alltså. Glimmingehus. Den är inte ens nära på färdigbyggt. Jag har bara börjat. Som ni ser. Jag tror aldrig jag kommer fortsätta. Jag ville bara bygga det. Och jag byggde allt för hand. Jag hade inga single commands eller något. Ja. Jag tror bestämt att det var allt. Jag kommer inte på något mer just nu i alla fall. Jag kommer göra fler sådana uppdateringsvideos. Antagligen när 1.4 kommer. Då kommer jag göra en till uppdateringsvideo. Om det här. Så. Hej då.